Hej, Mats och Axel här igen. Iskall morgon idag. Kan det vara minus 15, en så kallad crisp morning. Känner oss lite som fågelskådare som är ute på morgonen. Vilket passar ganska bra för vi ska träffa Pelle Lönn på Early Bird och prata hemleverans med honom. Early Bird använder då den gamla tidningsdistributionen för att leverera paket direkt i brevlådan. Ni hänger med. Ska vi liksom gå... Kommer man runt där? Eller Jo, det gör man. Men Pelle, en kort bakgrundshistoria om Pelle Lönn. Vad har vi på Pelle? Oj, den är svår att göra kort, men uppvuxen i Sandviken, startade kabel-tv-nät, hade planer på att starta eget som gick åt pipa, snubblat på lite bananskal vidare hela tiden, var operativ chef Swedcirc. Så där började min resa. Och då följde jag med till det som blev Bring Citymail. Sen ringde Stina Molin. Man kan också se att det är från liksom Dieseldalen i Västberga till finrummet kanske här i DN-huset. Från Bring till Bling, liksom lite... Du tycker jag överdriver. Men... Bra, då har vi en bra summering där. Vi försöker ju någonstans gå till botten här med hemleverans och vad är det som dagens e-handlade konsumenter vill ha. Vad är din mission liksom? Vilken leveransupplevelse vill du ge? Vi vet att våran tjänst är ju väldigt uppskattad. Jag tror att de flesta tänker på två saker. Man vill att det ska vara smidigt och så vill man att det ska vara hållbart. Och sen betyder väl det lite olika saker beroende på vart du är och vad du beställer. Min dotter, hon tycker det är magiskt när hon öppnar ett fack med Instabox. För hon slipper prata med någon. Och jag säger, ja men du vet, jag jobbar i Early Bird. Så där kan du inte hålla på. Men hon står benhårt fast vid det. Medan för andra, vi märker väldigt mycket glesbygd framför allt. Där är det verkligen så här, hur kom det här paketet fram till mig på lördag morgon när jag vaknade? Jag tycker det är en jättestor skillnad det här med urban e-handel. Det är ett fenomen. Här bor vi jättenära alla butiker. Ändå är det här som du har alla tillgängliga tjänster och kräver helt plötsligt att på en timme så ska grejerna komma hem till mig och jag ska inte behöva gå utanför dörren. Sverige är inte bara urbana miljöer. Man behöver ju ha en glesbygd som också har fiber och e-handelstjänster. Det är liksom en infrastruktur som måste finnas för hela Sverige. Pelle, grabben från Sandviken som ser som sin uppgift att göra hela Sverige levande när det gäller även e-handelsleveranser. Ja, det är väldigt pompöst. Men man uttrycker väldigt så här marknadsmässigt att vi är klimatpositiva eller klimatneutrala. Men det finns liksom ingen riktig struktur i det där. Så jag tycker det är viktigt att man tittar på det här med social hållbarhet likväl som klimateffekter. Det finns mycket, mycket mer att jobba med där. Och hur märker ni det? Tar man som klimatet på allvar? Är man liksom villig att betala en extra slant för det, eller är det mest fina ord, eller hur? Jag tycker det blir en otrolig skillnad bara på de sista 2 åren. Man är mer och mer genuin och menar på riktigt att man vill ta ett ansvar. Jag tycker också att det är ett delat ansvar från konsument, e-handlare och transportör. Alla måste ju liksom bidra till att få till det så att det sker på riktigt. För 2 år sedan så startade ni liksom tjänsten Early Bird då. Vad var liksom de största utmaningarna med att skapa en ny tjänst? Ja, jag tror att för oss var väl nyckeln någonstans att skapa ett momentum. Och för att skapa momentum behöver man ha en bra täckningsgrad. Det tror jag var nyckeln för oss. Tjänsten i grunden har ju sina USPar. Den är ju så stark just det här med morgondistribution, många dagar i veckan, lördagar. Det skapar mycket positivitet hos mottagarna. Och så ville vi klä det med ett brand som kändes modernt och mer attraktivt. Och det har funkat väldigt bra. Men vi behövde också lösa det här med geografisk täckning. Så det gällde att komma åt så mycket geografi som möjligt. När du blickar framåt om de närmsta 2 eller 3 åren, vad ligger som på radarn för Early Bird och vad ska ni göra härnäst? Först är ju att fortsätta växa med den befintliga tjänsten och göra den bättre. Den är bra och den är uppskattad, men den har också sina nackdelar och de kommer vi att jobba allt vi kan med för att få så små som möjligt. Vad du tänker på då? Ja, men vi lägger paketet på en otrygg plats utanför dörren. Och då tycker vi att vi har utfört leveransen. Men det sker ju inte ett kvitto förrän någon har öppnat dörren och tagit in paketet.
Och vad händer däremellan? Och där uppstår en otrygghet. Det är därför vi är begränsade till en viss typ av värde. Man skickar ju liksom gärna saker upp till ett viss nivå med oss. Men en Rolex-klocka eller en iPhone kanske går i en annan kanal. Vi kan också tänka oss att expandera tjänstemässigt. Den tjänst vi har nu som är till brevlådan, det är en sak. Vi ser framför oss att vi kan värdera kvällsleveranser också. Vilka är Early Birds största fans? De finns ju överallt. Lika uppskattad i Fredhäll som i Hällsfors. Vi är tillbaka där vi började. Vi står framför DN-huset. Tack för idag Pelle. Jättekul att snacka lite om dig, Early Bird och era tjänster. Så får vi se vad som händer framöver. Tack för att jag fick vara med. Tack till både Mats och Axel, den dynamiska duon. Tack. Vi ses. Hej. Det kanske inte är ettan lös som är det populäraste längre. Man ser ju liksom ett skifte. Det är ju snarare portionssnus liksom. Just det.